hittaudu, no kun uut loppu. Här är det. Just det. Vi ska kunna prova med vajern och se att hur långt in kommer vi. Okej. Okay. Här är med en sån här avloppsvajer så kommer man ju kolla nedersta delen åtminstone av systemet. Att man kommer ut så långt in, men man kan ju kolla åtminstone om man stöter på något och se att kommer det ut slam eller rost. Nu löper det ganska lätt. Minst de närmaste 10 metrarna så är det okej. Och med tanke på hur torrt det är nu så nu kommer här ju riktigt bra med vatten. Här är det svårt att mäta nu när det läcker. Det kommer mera där på sidan också. Att annars så är det ju att sätta tembar under och ta tid. Du sa att det skulle komma 7-8 liter per sekund. Ja, man brukar dimensionera att det är 1 liter per sekund per hektar. Ja. Och här är ju dryga 7 hektar. Men det är det att då ska det liksom finnas vatten i jorden. Och... Jo, brukar det rinna hela året. Ja, mer eller mindre. Ja. Till och med då när det är sån torras kommer det nog här. Det skulle nog tyda på att det är någon källa som hämtar vatten. Här skulle nog vara kanske ändå att byta ut det till ett nytt. Jo, man får nog i dagens läge ännu plast som passar på gamla tegelrörerna. Det måste nog göras. Jag brukar nog alla vårar så fort brukar jag få börja kolla här utloppen. Att... Det är nog bra att göra. Vi kan se om vi hittar det där utloppen. Det ska nog vara någonstans här. Men, är det lite längre framåt? Det finns en liten, nu kommer jag inte ihåg, den där käppen nu far någonstans, för jag brukar lägga en plogkäpp här. Här är den! Nu skulle du gärna få vara en 30 cent mellan utloppet och vattennivån, och här är nu kanske en. Att här skulle nog vara skäl att rensa det här rådiket igen. Men nu är det slam på nu. Jo, och rost. Rost. Vilket ordentligt, jo. Risken är ju nog att det täpper igen sugdikena i synnerhet. Nog också stamdikena, men att vattnet inte kommer in i rörerna mera. Jag har bra exempel där från ett annat ställe så de var helt fast, fullständigt fast. Ja. Där har vi kommit till att det ska spolas med vart tredje års mellanrum. Ja. Där som det är stora bekymmer så det är nog. Det är en mycket billig och effektiv åtgärd. Ja, men den ska göras. Den ska göras. Ja.